Hello. Selbst nur bis uns die Stil haben, das fangen wir einfach an vor. Hier die Stelle. Friendly mission successful. Two wallmen. No, three. All the wallmen. Sehr traurig. Han pushar mig, han pushar mig! Han kommer döda mig nu. Ja. Han är död. Gött. Ja, bra. Ligg där. One up, four remaining. Ja, heller. Kan du göra det? Sista är borta mot arkadtrappen. Och du fjuter. Ja, spring in bunken från arkad nu. Ja. Det går inte att rädda Wise. Han springer in i andra sidan. Andra dörren. Såra. Nu kan du nog gå in och rädda. Det har blivit tufft. Vi hojtar till om man kommer. Högt. Mycket bra. Bra! Lite tuff save där alltså. Mhm. Han var ju dum som inte pushade. Oh ja! Varför? Wow! Ett HP. En main. Och där är en i main trappan verkar som. Op 4, last operator. Sista server. Vad är hon? Sista server. Okej. Hon är typ dirt. Luckan är öppen till dig. Ja. Kolla.
det kunde inte bli bättre. Han är inne också. Det är rutan, ja. Ja, han är inne nu, där är Kevin. Varför det? Jävlar, jävlar. Lol, sprang runt. Aj, jävlar. En minut. Åh, oh, den tilda. Åh, jävlar. Jag är inne. Vänta. Men vad jag hade, varför plantar han inte? Oh my god. Ja. Vad springer han för killet? Exakt.